Sitta framför smoken och utmana ramp. Jag har ingen alltså, vi har inget sånt. Detta är en eko egentligen. Oj. Men vi får så det. Jag har flash däremot. Jag lägger väl den. Mycket A. Är det helt fint där? Anka. Ja, bra lägg. Jag fick en till. Det var en av dem som jag inte ens sköt på. Mid. Eller? Vart är han? Grim? Grim, hallå? Nej, men det connectar typ. Åh, herregud. Oklar smak. Vi ska spela tillsammans oavsett vart de bomben är. Jag går åt den bomben. Ah, super sight. Super sight mitt på så. Vi måste inte utmana han nu på av deras sämre spelare UB. Yes. Där han är lika långt. Kalle, du går bakom och vi går inte bakom. You know. Okej, okay, det håller vi går. Cool. Sport. Den andra är från B. Eller från A. Jag håller CT, jag plantar. Det var. Jävlar, vilka jävlar han gör! En eko på det. Astralis kanske? Ja, Astralis, vilken bra idé! Det funkar. Man får typ alltid en kill och sen så... Vadå, det är ju typ bättre än... Men vi kan köra Astralis i det här hörnet istället. Okej. Okay. Ja, det kan jag faktiskt göra, jävlar. Vi provar. En dinkad mid, höjd 50. Nej! Jag blev så jädra vit. Jag blev så jädra vit. Nej. En valla här till. Nej. Hur det? Vem var som kasta? Hjälp, hittar ni inte vägen till B? Amen. Åh! Åh! Oh my god! Vilken ejection alltså. Fan, han är va? Åh oh, jävlar vad högt han var. Ja, det var en han är uppe på den boxen i orbit. Ja, kan han. Han går runt. Jag bara sticka det fan. Ja. Åh! Oh! Oh! Du är en sån jävla mastermind. Bra, bra, bra. Ja, det här är jag asbra. Alla fem går över dem. Japp. Ja, B. Bomben B. Grim, du kommer vara så död. Jag kan inte hjälpa dig för 5 öre. Nej, jag slutar skott. Vilken dålig bana jag kan ställa på alltså. Hur lever jag? Hur lever jag? Ha! Va? Nej, hur kan han vara där? Oh my god. Killar. Jag har detta, gubbar. I'm med. Oj. Nej. Nej men så gör han! Det är vad? Vilket grim! En av 75 och en av 20. Sista är låg. Men hallå eller? Det är så jävla bra Arling. Oh! Vänt typ eller stolpe. Var har vi lagt bomben? Middle? Du missar. Var ligger den?
Har vi glömt den här? En sån. Där kan vi ändå inte ha lagt den. Nej, what the fuck? Den borde väl ligga i konne? Vad hände? Jag trillade ner på stegen. Gör mig jag långt fram banan. Häng med mig banangul. Okej. Okay. Gul banan. Gul är bra. Hjälp! Bra! Nu tar vi B. Åh, vad ägda de är. Det var rövknullade deluxe. Oj, deluxe är ju ganska nice. Det är, eller så här, det är ju nice för dem liksom. Det är bättre än att bli rövknullade totalt. Och han blev rövknullad i lunch, alltså! Jag ska picka han. Picka? Nej, nej, nej. Nej, det är så vanligt. Så ja. Gör så i 50 sekunder till. Aj, aj, aj. Åh! Oh. Och så eldar han upp spacet. Nej, nej, det var min. Banke sista. Ah, my god. Han har den i munnen. Jajamän. Nu blir det jobbigt här, Hill. Ja. Det är ju inte många vapen. 3v1, ingen smoke. Då 3v1. Jag menar 2v2. Sista ramp. Alltså gulda. Nice. Alltså det var fan inte 3v1 men ni tog det ändå. Nej. 3v1 var ju väl så roast av mig. En assist. Han är så fruktansvärd. Sista borde vara på. För han gick här och trodde att det var clear på. Och det bam vid den. Mid. Okej, tog vi igen, ner bomben, ner smokes. Han är på. Det här blir kul. Han är på. Han är död. Enkelt är det, jag är bäst tanke. Det går igen då! Ah, det var han! Ah, det var en till! Ah, det är en till! Han har våra vapen, Kalle. Och här blir han flashad, bara för att det är kul. Bum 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 bum. Okej, dags att tjäna lite pengar. Han är där, ta han! Ta han! Det är bra, då. Alltså, läckare. 3, 2, 1, kör. En heaven. Heaven dinkad. En död i... Men heaven är kvar. Heaven låg. Håller någon bakom? Åh, en är bakom! Det är mycket från mid alltså. Och bara en ramp här. Ramp, nej, det är, alltså, det är helt vansinnigt. Farligt. Åh, oh, sexigt! De dog i alla fall. Bomber mid. Ja, ah, mid. Mid. Backar av från mid. Träffar han. Håll. Han har inte bomb. Nej! Han går upp i hål. Bra grabbar! Jättebra spelat! Folk av. Två ramp. De backar igen. De har inte tagit vapen. Jag ligger sandbags. Bomb droppat vi har. Inte så att vi har den. Hjälp mig. Ja, hur lever jag? Tack så mycket för det. Oh fuck. Har de pistoler? Bomb droppar mid. En låg där också. Nej. Oj. Just lät som att den var. Hål. Ja. Jag är så jädra kast med jag överlevde. En till mid. Bomb, vi har bombkontroll i mid.
Det är två kvar. Anka. En anka. Eller sex. Anka. Nej men. Åh, du är så bra! Nice. Ja, han slög! Ja, det är fint. Vad sysslar ni med? En till. Nice. Va? Lever han? Va? Rippi. Hallå, var är ni? Han är låg. Fruktansvärt låg. Bom. En slope. En är mid. Upper mid. Du har han. Åh, oh, det är så fint! Palace tror jag. Jag tror palace. Palace. Stämmer. Ja, det fanns sant. Jag tror han är B. Oj. Jättebra. Jävla hos. Du är en ninja i en pyjamas alltså. Oj. Det där är så fint. Akta ner, pusha ramp, kanske kommer mid eller något. Men jag borde ha gratis. Han ska jag ha. Ligger där man brukar boosta, eller? Liksom. 12 sekunder. Oj. Han är så låg! En låg elevator, sen B. Bomb ligger uppe. Du har ingen med dig. Nej. Det är ingen bomb. Jag räknar med att vinna istället. Gör det. Ja. Ja. Det är sista B, tror jag. Ja, det tror jag också. På ring då. Oj, vad läckra ägde alla där. Hilde bakom. Ska vi vänta in honom? Ja, men kör, ja, kör. Hilde redan igång. En ramp. En ramp, anka. Fint till. Två ramp. En ramp nu. Oh, alltså, ni är såna... Hild! Puss på dig! Varför släppar jag? Space. Rusa. En med Conny. Var är den andra? Något konstigt. Är han plantat? Oklart. Ingen aning. Men det här, one chance. One shot. Nu bor jag inte bland annat för dig. Han är AL. Hallå du! Lägg den via APC. Ja, oh my god. Den ligger. Och de har inte kit. Och de har inte kit. Är det så fint? Det är så snyggt. Är det över? Han har inte kit. Han har inte kit. Det är över. Oh my god.